Mer, mer. Du hade ju en skala där. Ja, men det går ju från C. Ja. C. Jag vet inte. Det är inte samma system som... Jag kan inte höra så där bara vilken skala du spelar. Nu måste man ju ha en grundton någonstans. Där var något, ja. Det är H, tror jag. Och det blir B. Och så finns det ju... Det H, A, G.